the speakers. Bad blood, there's about to be a massacre, so hold up. Ever heard about the bad blood story? Took place in 1892. Father said a son to Halsted County, crossed the lines of a family feud. Generation deep, no one knows how it started, or how many sides of members departed. It was really bloody on both sides of the battle. Erratic kings gonna protect their castle. Son is walking in the dead of day. A man says, hey, I'm talking to you. Boy looks up, says, sorry, mister, but I have a simple job to do. I have a letter from my daddy, he gave it to me, and I better mail it and come up with one piece. You see, sir, I don't want any trouble. I know we got beef and we're living on a bubble. Bad blood, there's about to be a massacre, so hold up. Bad blood, there's about to be a massacre, so hold up. Blood on the floor, blood on the speakers, fist bump, pump, pump. Så, då har vi fått bort skölden och avgassystemet och bälghuset som jag har lärt mig att det heter. Och det var inga större konstigheter. Och nu kan man se lite hur akterspegeln ser ut. Jag ska visa lite. Så här ser det ut nu då. Jag kommer ta kartong eller någonting och så malla upp alla hål och även de här utfasningarna. Så att det blir lättare att skära ut det sen i den nya skölden. Men jag kan visa lite här hur det ser ut när man petar lite. På denna sidan. Det blir lite mörkt här, men här är det rätt hårt. Känns faktiskt ganska bra där. Men sticker man in här inne så är det som att det inte är någonting där inne. Kolla, jag bara släpper. Det kommer nog inte bli så svårt att få bort det här glasfiberhöljet i alla fall, det är ju skönt. Bara bryta bort skiten. Men vissa ställen är det hårt. Här är det ganska hårt. Andra ställen är mjukt. Här har jag redan gröpt ur lite. Det är som, ja, det är, ja, man ser själv. Kolla. Här kan man ju vända ut hela akterspegeln. Så att det är ju rätt skönt faktiskt på ett sätt att det var så här dåligt, för det var ju verkligen ingen tvekan om att det här behöver fixas liksom. Så det kommer att bli som en helt ny båt sen, tror jag. Sen kan man ju säga överlag att den här båten har ju varit med om en del, tror jag. Och den har ju fått reparationer innan. Här är ju någon som har gjort någon halvdan. Så allting är helt löst. Och man kan ju se hur dåligt gjort det här är. Liksom, jag tror inte ens de har tvättat liksom innan de har satt. Allting är helt, det finns ingenting som sitter fast där. Så att det ska bli kul faktiskt att få riva ner detta och göra det här riktigt ordentligt från början, från grunden. Så, då har jag börjat riva lite också i golvet på båten. Jag var ganska nyfiken på skicket. Även om jag visste att det skulle vara dåligt så vill jag kolla lite. Så att jag har brutit upp det här fina teakgolvet som låg på båten. Jag hade ju på något sätt hoppats att det skulle gå att liksom rädda eller återvinna det på något sätt. Men det var skruvat och sen var det pluggat ovanför skruvarna. Så att det gick inte att återvinna det, utan jag har bara brutit upp det. Och så får det gå till tippen. Och det var ganska tjockt, lagom med teak, och sen så under det så låg det en skiva med kanske 18 mm byggplywood. Så man har lagt på ganska tjocka lager med skivor ovanpå originalgolvet. Och det kan man ju misstänka varför man har gjort det. Nu har jag brutit bort allting så ser man tydligt. Ja, man ser historien på båten, kan man säga. Jag kan visa hur det ser ut. Här är det blåa, här är ju det blåa är originalgolvet, och sen har man sågat ut en sektion, tagit bort, förmodligen ganska ruttet då, och sen har man väl lyft upp, antar jag, och tittat, och så har man sett, oj, hoppsan hejsan, så här såg det ut, ja. Det finns ingenting kvar här. Allting är helt totalt bortruttnat, spant och balkar. Det är bara att gröpa ur.
Men istället för att fixa det då så har man gjort en ny skiva och lagt i. Sen kan vi se även på styrbords sida att man har gjort samma sak här. Man har sågat ur en sektion och lyft upp den här skivan då. Och sen har man förmodligen konstaterat att båten är totalt rutten. Det finns liksom ingenting som håller ihop det här ännu. Det är bara att gräva ur. Så att, och sen istället för att fixa det här då så har man sågat ut en ny fin skiva här och lagt i. Och sen har man sågat ut en skiva med byggplywood och lagt över hela golvet. Och sen på det så har man lagt ett fint teakgolv då. Sen kan jag bara gissa att man har med den investeringen så har man förmodligen sålt båten vidare då utan att nämna någonting om att den är totalt rutten då, rakt igenom. Så att, och det spelar ingen roll för mig egentligen. Det här, jag hade ju tänkt att göra om allt detta ändå så att det gör ju inte att det blir svårare för mig på något sätt, utan det enda att man kan bli lite man kan bli provocerad kan jag känna över att det finns folk som är villiga att riskera andra människors liv för att tjäna några kronor extra.